Lektion 1. Äventyrsplaner. Jag ska nå ut till några vänner och se om de är tillgängliga. Jag är på humör för ett äventyr. Det låter spännande. Det är alltid bra att dela äventyr med vänner. Definitivt. Att utforska nya platser och prova nya aktiviteter tillsammans skapar underbara minnen. Har du funderat på vilken typ av äventyr du vill ge dig ut på? Jag är öppen för förslag. Kanske en vandringstur eller en weekendresa till en närliggande stad. Båda alternativen låter fantastiskt. Vandring skulle göra det möjligt för oss att ansluta till naturen, medan en stadsresa erbjuder en annan typ av spänning. Det är sant. Låt oss se vad våra vänner är intresserade av och bestämma utifrån deras preferenser också. Det är alltid bra att ta hänsyn till allas intressen för att säkerställa att alla har det bra. Jag ska nå ut till dem och samla in några idéer. Jag är säker på att vi kommer att komma med en spännande äventyrsplan. Perfekt. Låt oss hålla ett öppet sinne och vara redo för nya upplevelser och mycket roligt. Absolut. Äventyr väntar, och jag kan inte vänta med att ge mig ut på denna resa med vänner. Det kommer att bli ett oförglömligt äventyr. Jag ser fram emot det. Jag också. Låt oss börja planera och göra oss redo för en fantastisk tid tillsammans. Lektion 2. Yrkesdelning. Jag arbetar som lärare på en lokal skola. Vad sägs om dig? Det är underbart. Att vara lärare måste vara givande. Jag arbetar som grafisk formgivare. Undervisningen är verkligen uppfyllande. Jag tycker om att hjälpa eleverna att lära sig och växa. Vad tycker du om att vara grafisk designer? Som grafisk formgivare älskar jag att kunna uttrycka min kreativitet och väcka idéer till liv genom visuella element. Det låter fascinerande. Design spelar en avgörande roll i så många aspekter av våra liv. Absolut. Det är fantastiskt hur design kan påverka hur människor uppfattar och interagerar med saker. Jag håller med. Det är fantastiskt att se hur våra olika yrken bidrar till samhället på unika sätt. Definitivt. Både undervisning och design har kraften att inspirera och göra en positiv skillnad. Det är viktigt att hitta tillfredsställelse och glädje i vårt arbete. Hur blev du intresserad av grafisk design? Jag har alltid haft en passion för konst och visuell kommunikation. Att bedriva grafisk design gjorde det möjligt för mig att kombinera mina intressen och färdigheter. Det är fantastiskt. Det är underbart när vi kan anpassa våra passioner till våra karriärer. Jag känner mig lycklig att kunna göra det jag älskar varje dag. Vad sägs om dig? Vad fick dig att bli lärare? Jag har alltid tyckt om att arbeta med barn och hjälpa dem att lära sig. Det är otroligt givande att bevittna deras tillväxt och utveckling. Det är vackert. Lärare spelar en viktig roll för att forma framtida generationer. Tack! Jag finner glädje i att göra en positiv inverkan på elevernas liv och hjälpa dem att nå sin fulla potential. Det är uppenbart att båda våra yrken handlar om att göra skillnad och bidra till samhället.
Absolut. Vårt arbete gör att vi kan lämna en varaktig inverkan, och det är något att vara stolt över. Jag kunde inte hålla mig mer. Vi har turen att ha hittat meningsfulla karriärer som överensstämmer med våra passioner. Verkligen. Vi är. Det är ett privilegium att vakna varje dag och göra något vi verkligen tycker om. Låt oss fortsätta att göra en positiv inverkan genom vårt arbete och inspirera andra på vägen. Absolut. Här är för att uppfylla karriärer och göra skillnad i andras liv. Lektion 3. Boka ett rum. Kan jag boka ett rum för 2 nätter? Självklart. När vill du checka in? Det låter bra. Vi kan checka in på fredag och checka ut på söndag. Okej, låt mig kontrollera tillgängligheten för dessa datum. Ta dig tid. Det skulle vara bra om vi kunde hitta ett rum med fin utsikt. Jag ska se till att kolla efter rum med utsikt. Det ger en extra touch till den övergripande upplevelsen. Tack. Det är alltid skönt att vakna upp till en vacker utsikt på morgonen. Håller med. Jag ska också se om det finns några extra bekvämligheter eller specialerbjudanden vi kan dra nytta av. Det skulle vara fantastiskt. Några extra förmåner kan göra vistelsen ännu roligare. Jag har hittat några alternativ. Det finns ett rum med utsikt tillgänglig. Frukost ingår också. Perfekt. Det låter som ett bra val. Vad är priserna för dessa nätter? Priserna är rimliga. Det faller inom vår budget för weekendresan. Det är fantastiskt att höra. Låt oss gå vidare och boka det rummet för 2 nätter. Okej. Jag fortsätter med bokningen och säkrar rummet för önskade datum. Tack för att du tog hand om bokningen. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem. Det är mitt nöje. Jag är glad att jag kunde hjälpa till med bokningen. Jag ser fram emot weekendresan. Det kommer att bli en trevlig paus från rutinen. Det kommer att bli en uppfriskande flykt. Jag är glad att spendera kvalitetstid tillsammans. Jag också. Det kommer att bli en minnesvärd helg. Tack än en gång för att du hanterade bokningen. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Låt oss göra oss redo för en underbar weekendresa. Lektion 4. Förhandlingsvillkor. Vi kan acceptera det, men vi vill begära mer flexibilitet när det gäller ansvarstak. Jag förstår din oro. Kan du snälla utarbeta den specifika flexibilitet du letar efter? För närvarande verkar ansvarsbegränsningarna alltför restriktiva. Vi föredrar en högre gräns för att tillgodose oförutsedda omständigheter. Jag förstår din poäng. Det är viktigt att ha lite spelrum i händelse av oväntade situationer. Exakt. Vi vill se till att vi har tillräckligt skydd samtidigt som vi kan hantera risker effektivt. Låt mig diskutera detta med mitt team och se om vi kan erbjuda en mer flexibel lösning. Det skulle uppskattas mycket. Vi värdesätter din vilja att överväga vår begäran.
Tack för förståelsen. Vi strävar efter att hitta ett ömsesidigt fördelaktigt avtal. Vi tror att med ett något högre ansvarstak kan vi fortsätta tryggt med partnerskapet. Jag kommer att göra mitt bästa för att förespråka din begäran och hitta en lösning som uppfyller båda parternas behov. Vi uppskattar dina ansträngningar för att hitta en gemensam grund. Det är viktigt för ett framgångsrikt samarbete. Vårt mål är att etablera ett partnerskap som främjar förtroende och säkerställer en smidig arbetsrelation. Håller med. Genom att ta itu med denna oro kan vi gå framåt med förtroende och delad förståelse. Jag återkommer så snart som möjligt med ett uppdaterat förslag som återspeglar den begärda flexibiliteten. Tack för din snabba uppmärksamhet på denna fråga. Vi ser fram emot att höra från dig snart. Du är välkommen. Jag uppskattar ditt tålamod och jag kommer att se till att ge ett snabbt svar. Vi värdesätter ditt partnerskap och möjligheten att arbeta tillsammans. Låt oss hitta en lösning som tillfredsställer båda parter. Absolut. Vi strävar efter att nå en överenskommelse som fungerar för alla inblandade. Tack, Anna. Vi litar på din förmåga att förhandla villkor som överensstämmer med våra behov. Lektion 5. Weekendresor. Alltid så avslappnande. Det låter trevligt. Har du en specifik destination i åtanke för vår weekendresa? Jag tänkte på en mysig stuga i bergen. Någonstans omgiven av natur och lugn. Det låter perfekt. Att vara i bergen skulle vara ett utmärkt tillfälle att koppla bort och varva ner. Absolut. Det är en chans att fly stadens liv och rörelse och återansluta med naturen. Jag kunde inte hålla med mer. Bergens lugn har ett sätt att förringra sinnet och kroppen. Dessutom finns det vanligtvis gott om utomhusaktiviteter att njuta av, som vandring eller utforska närliggande stigar. Det är sant. Det skulle vara underbart att ta in den natursköna utsikten medan du går på en vandring eller en lugn promenad. Och om stugan har en öppen spis kan vi mysa framför den på kvällarna. Det låter förtjusande. Det skulle skapa en varm och inbjudande atmosfär, perfekt för avkoppling. Jag tycker också om handskådning, och att vara borta från stadens ljus skulle ge en fantastisk möjlighet för det. Absolut. Den klara natthimlen i bergen erbjuder en spektakulär utsikt över stjärnorna. Det är en chans att uppskatta universums skönhet och känna en känsla av vördnad och förundran. Jag håller helt med. Naturen har ett sätt att påminna oss om storheten och skönheten i världen omkring oss. Det är viktigt att ta dessa pauser och prioritera egenvård. Vårt välbefinnande förtjänar uppmärksamhet och vård. Du har helt rätt. Att ta tid att ladda och ta hand om oss själva gör att vi kan vara vårt bästa jag. Och det är ännu bättre när vi kan dela dessa erfarenheter med någon speciell, som du. Jag känner på samma sätt. Jag är tacksam över att ha dig som följeslagare på dessa äventyr. Likaså, John. Låt oss få ut det mesta av våra weekendresor och skapa varaktiga minnen tillsammans.
Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Här är många fler avkopplande och föryngrande weekendresor i framtiden. Lektion 6. Ställa in mål. Mål. Det är sant. Jag tycker att det är motiverande att arbeta mot något specifikt. Har du satt upp några mål för dig själv på sistone? Ja, jag har. Jag har jobbat med att förbättra min kondition. Mitt mål är att springa ett halvmaraton nästa år. Det är imponerande. Att köra ett halvmaraton kräver engagemang och konsekvent träning. Jag beundrar din beslutsamhet. Tack, John. Det är utmanande, men jag tror att det är viktigt att utmana oss själva och sträva efter personlig tillväxt. Jag kunde inte hålla med mer. Att driva oss utanför våra komfortzoner är där verklig tillväxt sker. Exakt. Genom att sätta mål ger vi oss en tydlig riktning och något att sträva efter. Det är också viktigt att dela upp stora mål i mindre, hanterbara steg. Det gör resan mindre överväldigande. Jag håller helt med. Att ta små steg och fira varje milstolpe längs vägen håller oss motiverade. Det är ett bra tankesätt att ha. Att fira framsteg, oavsett hur små, håller vårt humör högt. Absolut. Det handlar om att upprätthålla en positiv syn och erkänna den ansträngning vi lägger för att nå våra mål. Och jag tycker att dela våra mål med stödjande vänner eller familjemedlemmar kan ge en extra uppmuntran. Jag håller med. Att ha ett supportsystem gör resan roligare och hjälper oss att hålla oss ansvariga. På tal om mål, har du tänkt på några professionella mål du vill uppnå inom en snar framtid? Ja, jag har. Jag strävar efter att förbättra min ledarskapsförmåga och ta en ledande roll inom mitt företag. Det är fantastiskt. Att utveckla ledarskapsförmåga kommer inte bara att gynna dig professionellt utan också öppna nya möjligheter. Tack, John. Jag tror att kontinuerlig tillväxt och lärande är avgörande för en tillfredsställande karriär. Absolut. Strävan efter personlig och professionell tillväxt håller oss engagerade och motiverade i våra ansträngningar. Jag kunde inte hålla mig mer. Låt oss fortsätta att sätta meningsfulla mål och arbeta för att bli de bästa versionerna av oss själva. Jag är med dig i det. Anna, här är att sätta upp och uppnå våra mål och omfamna resan längs vägen. Lektion 7. Hälsosamma vanor. Måltider. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av övningar integrerar du i din rutin för att stödja dina fitnessmål? Jag har gjort en kombination av konditionsträning som löpning och cykling samt styrketräning med vikter. Det låter som ett väl avrundat tillvägagångssätt. Cardio hjälper till med uthållighet, medan styrketräning bygger mager muskelmassa. Exakt. Det är viktigt att ha en balanserad träningsrutin som riktar sig till olika delar av kroppen. Jag håller helt med. Variation i övningar håller inte bara saker intressanta utan säkerställer också övergripande kondition. Hur är det med dig, John? Hur håller du dig aktiv och upprätthåller en hälsosam livsstil?
Jag tycker om att gå långa promenader eller vandringar i naturen. Det gör att jag kan rensa mitt sinne medan jag får lite fysisk aktivitet. Det låter underbart. Att vara i naturen har sina egna terapeutiska fördelar, tillsammans med fysisk träning. Absolut. Det är uppfriskande att koppla bort från tekniken och fördjupa mig i skönheten i naturen. Jag kunde inte hålla mig mer. Naturen har ett sätt att föryngra våra andar och ge en känsla av lugn. Förutom träning spelar näring en avgörande roll för att upprätthålla en hälsosam livsstil. Vad är ditt förhållningssätt till måltider? Jag fokuserar på att införliva hela livsmedel i min kost, som frukt, grönsaker, magra proteiner och fullkorn. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hela livsmedel ger viktiga näringsämnen och är i allmänhet mer fördelaktiga för våra kroppar. Jag försöker också undvika bearbetade livsmedel och sockerhaltiga drycker så mycket som möjligt. Det handlar om att göra hälsosammare val. Jag håller med. Att minimera bearbetade livsmedel och tillsatt socker kan gå långt för att förbättra det allmänna välbefinnandet. Absolut. Det handlar om att ge näring till våra kroppar med hälsosamma livsmedel som stöder vår hälsa och energinivåer. Genom att anta dessa hälsosamma vanor kan vi förbättra vår livskvalitet och njuta av långsiktiga fördelar. Det är sant, John. Ett balanserat förhållningssätt till motion och näring sätter en stark grund för en hälsosam livsstil. Låt oss fortsätta att prioritera vår hälsa och välbefinnande genom regelbunden fysisk aktivitet och medveten ätning. Lektion 8. Shopping för olika föremål. Anna, jag besökte just den här nya butiken i centrum och de har ett brett utbud av produkter. Det är imponerande. Låter bra, John. Att ha ett brett urval gör shopping bekvämare. Vad behöver du köpa? Jag funderar på att köpa några saker. Anna, jag behöver lite mat, ett nytt par skor och en present till min systers födelsedag. Det är en bra lista, John. Låt oss börja med matvaror. Vilka specifika föremål vill du köpa? Jag måste fylla på väsentligheter som frukt, grönsaker, mjölk och bröd. Anna, inget för fint. Det är grundläggande saker, John. Det är alltid bra att ha dem lättillgängliga. Vad sägs om skorna? Jag är i behov av ett par bekväma löparskor. Anna, jag har tänkt börja jogga regelbundet. Det är ett hälsosamt beslut, John. Ett bra par löparskor ger nödvändigt stöd och dämpning. Exakt, Anna. Jag vill ta hand om mina fötter samtidigt som jag är aktiv. Låt oss prata om gåvan till min syster. Vad är din systers intressen, John? Att känna till hennes preferenser kan hjälpa oss att välja en tankeväckande gåva. Hon älskar att läsa. Anna, jag funderade på att skaffa henne en ny bok eller kanske ett presentkort till en bokhandel. Låter som en bra idé, John. En bok eller ett presentkort gör att hon kan välja något hon verkligen kommer att njuta av. Det tror jag också, Anna. Det är viktigt att ta hänsyn till hennes personliga smak och ge henne något hon kommer att uppskatta. Absolut, John.
Att skräddarsy gåvan efter hennes intressen visar att du har tänkt på det. Jag håller med, Anna. Det är tanken som räknas när det gäller att ge gåvor. Låt oss nu göra en shoppingplan. Säker, John. Vi kan börja med att prioritera matvarorna eftersom de är viktiga. Sedan kan vi gå vidare till skorna och gåvan. Det låter som en logisk ordning, Anna. Låt oss göra en inköpslista för att se till att vi inte glömmer någonting. Bra idé, John. En inköpslista hjälper oss att hålla oss organiserade och få ut det mesta av vår shoppingresa. Jag skriver ner de saker vi behöver för livsmedel, skor och gåvan, Anna. Det kommer att fungera som vår guide. Perfekt, John. Att ha en tydlig lista kommer att effektivisera vår shoppingupplevelse och förhindra onödiga inköp. Håller med, Anna. Låt oss få allt vi behöver samtidigt som vi är medvetna om vår budget och gör kloka val. Absolut, John. Med rätt planering och ett fokuserat tillvägagångssätt kan vi uppnå våra shoppingmål effektivt. Tack för hjälpen, Anna. Shopping kan ibland vara överväldigande, men att ha en plan gör det lättare. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Låt oss göra vår shoppingresa framgångsrik. Verkligen, Anna. Här är för att hitta alla saker vi behöver och njuta av processen på vägen. Lektion 9. Välkomna en besökare. Vi är glada över att ha dig här. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Tack, John. Jag uppskattar det varma välkomnandet. Jag har några frågor om det lokala området. Självklart, jag är här för att hjälpa. Vad vill du veta? Finns det några rekommenderade restauranger i närheten? Jag skulle gärna prova lite lokal mat. Absolut. Det finns en charmig bistro bara några kvarter bort som serverar läckra regionala rätter. Det låter perfekt. Jag tycker om att prova nya smaker och uppleva den lokala matkulturen. Jag tror att du verkligen kommer att njuta av det. Bistron har en mysig atmosfär och en meny som tillgodoser olika smaker. Det är fantastiskt att höra. Jag ser fram emot att njuta av några kulinariska läckerheter under min vistelse. Jag är säker på att du kommer att få en fantastisk matupplevelse där. Om du behöver några andra förslag, låt mig bara veta. Egentligen undrade jag om det finns några intressanta landmärken eller attraktioner i närheten. Absolut. Det finns ett historiskt museum bara en kort promenad härifrån som visar det rika arvet i detta område. Det låter fascinerande. Jag älskar att lära mig om historien och kulturen på de platser jag besöker. Du kommer definitivt att njuta av museet då. Den är fylld med fängslande utställningar och interaktiva skärmar. Jag kan inte vänta med att utforska det. Tack för att du pekade mig i rätt riktning. Det är ett nöje. Anna, jag är alltid här för att ge rekommendationer och göra din vistelse minnesvärd. Jag uppskattar verkligen din gästfrihet, John. Det är tröstande att veta att jag har någon att lita på. Du är mycket välkommen.
Vi vill att ditt besök ska vara roligt och stressfritt. Fråga bara om du behöver något annat. Tack än en gång, John. Din vänlighet och hjälp betyder mycket för mig. Det är en del av att få dig att känna dig välkommen och se till att du får en underbar upplevelse här. Jag känner mig lycklig att ha en så välkomnande värd. Jag är tacksam för din hjälp. Det är ett nöje. Anna, vi är glada över att ha dig här och vill att du ska känna dig som hemma. Jag känner redan så, tack vare dig. Här är en minnesvärd och trevlig tid tillsammans. Skål för det, Anna. Låt oss få ut det mesta av ditt besök och skapa varaktiga minnen. Lektion 10. Starta ett projekt. Det låter bra. Hur kan jag komma igång med det projektet? Låt oss först definiera projektets mål och mål. Vad hoppas du uppnå? Jag vill öka kundengagemanget och förbättra vår närvaro online. Utmärkt. Därefter bör vi beskriva en tidslinje med specifika milstolpar och deadlines. Det är vettigt. Att ha en tydlig tidslinje hjälper oss att hålla oss på rätt spår och mäta framsteg. Låt oss nu identifiera de resurser och teammedlemmar som behövs för projektet. Bra poäng. Vi måste sätta ihop ett kapabelt team och samla nödvändiga verktyg och material. När vi har teamet på plats kan vi tilldela roller och ansvar för att säkerställa smidigt samarbete. Absolut. Varje teammedlem bör ha en tydlig förståelse för sina uppgifter och deadlines. Kommunikation kommer att vara avgörande under hela projektet. Vi bör upprätta regelbundna uppdateringsmöten. Jag håller med. Regelbundna möten gör det möjligt för oss att ta itu med eventuella problem och hålla alla informerade. Dessutom bör vi skapa ett projektledningssystem för att spåra uppgifter och övervaka framstegen. Det är en smart idé. Ett projektledningssystem hjälper oss att hålla oss organiserade och ansvariga. När vi går framåt är det viktigt att kontinuerligt övervaka och utvärdera våra framsteg. Håller med. Regelbunden utvärdering gör det möjligt för oss att göra justeringar och se till att vi är på rätt väg. Och glöm inte att fira milstolpar och prestationer längs vägen. Det ökar moralen. Du har rätt. Att erkänna och uppskatta våra prestationer kommer att motivera teamet. Slutligen, när projektet är klart, bör vi göra en grundlig granskning och dokumentera lärdomar. Det är ett värdefullt steg. Att lära av våra erfarenheter hjälper oss att förbättra framtida projekt. Absolut. Genom att följa dessa steg kan vi ställa in oss för ett framgångsrikt projekt. Tack för att du guidade mig genom processen, Anna. Jag känner mig mer självsäker nu. Du är välkommen, John. Jag är här för att stödja dig varje steg på vägen. Låt oss göra detta projekt till en framgång. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Tillsammans når vi våra mål och levererar enastående resultat. Lektion 11. Yoga hemma. Jag hjälper gärna till.
Yoga hemma är en verkligt lycklig upplevelse. Det är underbart att höra. Jag har velat starta en hemyogaövning. Var ska jag börja? Först, hitta ett lugnt och bekvämt utrymme i ditt hem där du kan träna ostört. Bra idé. Jag ska skapa ett lugnt hörn där jag kan koppla av och fokusera på min träning. Samla sedan några viktiga yogarekvisita som en matta, block och ett band för stöd och anpassning. Jag ska se till att få dem. Att ha rätt rekvisita kommer att förbättra min övning. Låt oss nu utforska några nybörjarvänliga yogaställningar som du kan börja med. Det skulle vara till hjälp. Vilka är några enkla poser jag kan prova som nybörjare? Du kan börja med grundläggande poser som Maintain Pose, Downward Facing Dog och Child's Pose. Jag kommer att minnas dem. Att börja med grundläggande poser hjälper mig att bygga en stark grund. Absolut. Det är viktigt att fokusera på korrekt inriktning och medveten andning när du rör dig genom poserna. Jag kommer att ha det i åtanke. Andningsmedvetenhet är en integrerad del av yogapraxis. När du går framåt kan du gradvis införliva mer utmanande poser och sekvenser. Det låter spännande. Jag ser fram emot att utvecklas i min praktik över tid. Dessutom kan du utforska online yogakurser eller handledning för att vägleda dig genom din hemövning. Det är ett bra förslag. Att ha en virtuell instruktör kommer att ge vägledning och inspiration. Kom ihåg att lyssna på din kropp och respektera dess gränser. Yoga handlar om att hitta balans och egenvård. Jag kommer att vara medveten om det. Jag vill att min yogapraxis ska vara säker och fördelaktig för mitt välbefinnande. Slutligen, glöm inte att göra din övning trevlig och en tid för självreflektion och avkoppling. Jag kommer att vara säker på att ingjuta min övning med glädje och egenvård. Tack för all vägledning, John. Du är välkommen, Anna. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig att börja din hemyogaresa. Jag uppskattar ditt stöd. Här är att hitta lugn och lycka genom yoga hemma. Skål för det, Anna. Må din hemövning ge dig lugn och inre styrka. Lektion 12. Hitta ett mjukvaruutvecklingsföretag. Vi behöver ett företag med expertis inom mjukvaruutveckling. Några idéer om var du ska börja? Att undersöka välrenommerade företag skulle vara ett bra första steg. Vi vill hitta en pålitlig partner. Håller med. Låt oss leta efter företag med en beprövad meritlista och positiva kundrecensioner. Det är också viktigt att ta hänsyn till deras kompetensområden. Vi behöver ett företag som överensstämmer med våra projektkrav. Definitivt. Vi bör fokusera på företag som specialiserar sig på de specifika mjukvarulösningar vi behöver. När vi har en lista över potentiella företag kan vi nå ut till dem för mer information. Rätt. Vi kan fråga om deras erfarenhet, tidigare projekt och den teknik de arbetar med. Det skulle vara fördelaktigt att planera möten eller samråd med de utvalda företagen.
På så sätt kan vi diskutera vårt projekt i detalj och bedöma deras kapacitet och tillvägagångssätt. Under mötena bör vi fråga om deras utvecklingsprocess och projektledningsstrategier. Bra poäng. Deras förhållningssätt till projektledning kommer att påverka framgången och effektiviteten i vårt samarbete. Dessutom bör vi fråga om deras teams expertis och de resurser de har tillgängliga. Att ha ett skickligt och erfaret team är avgörande för att leverera en högkvalitativ mjukvarulösning. Vi bör också diskutera tidslinjer, milstolpar och den beräknade budgeten för projektet. Absolut. Det är viktigt att anpassa förväntningarna och se till att företaget kan uppfylla våra projektkrav. Slutligen bör vi begära referenser från deras tidigare kunder för att få en bättre förståelse för deras prestanda. Det är ett smart drag. Att höra från sina tidigare kunder kommer att ge värdefulla insikter. Genom att följa dessa steg kan vi hitta ett mjukvaruutvecklingsföretag som passar våra behov. Jag uppskattar din insats, Anna. Låt oss börja vår forskning och hitta den perfekta partnern. Jag är upphetsad att börja. Tillsammans hittar vi ett företag som hjälper oss att uppnå våra mål för mjukvaruutveckling. Jag är övertygad om att vi hittar rätt match. Låt oss komma igång och göra detta projekt till en framgång. Lektion 13. Planera en resa. Tja, jag planerar en resa och jag är inte säker på hur jag ska göra det. Något råd, Anna? Självklart. Bestäm först din destination och resans varaktighet. Jag funderar på att åka till Europa i 2 veckor. Den har stått på min bucket list ett tag. Det låter spännande. När du har din destination, kontrollera visumkraven och se till att ditt pass är giltigt. Bra poäng. Jag kommer att se till att kontrollera visumreglerna och förnya mitt pass om det behövs. Nästa. Undersök den bästa tiden att besöka din valda destination och överväga vädret och lokala händelser. Det är ett bra tips. Jag vill se till att jag besöker när vädret är trevligt och det händer intressanta händelser. Leta efter prisvärda flyg och jämför priser från olika flygbolag eller resewebbplatser. Jag håller ett öga på flygerbjudanden och jämför priser för att hitta det bästa alternativet för min budget. Glöm inte att boka ditt boende i förväg. Leta efter hotell eller överväga alternativa alternativ som semesterbostäder eller vandrarhem. Absolut. Jag börjar leta efter boende tidigt för att säkra de bästa erbjudandena och tillgängligheten. Gör en lista över attraktioner som du måste besöka och skapa en grov resplan som hjälper dig att planera dina dagar. Det är en bra idé. Att ha en resplan kommer att säkerställa att jag får ut det mesta av min tid och inte missar några viktiga sevärdheter. Undersök lokala seder och traditioner, liksom alla kulturella etiketter du bör vara medveten om. Jag kommer att se till att bekanta mig med de lokala sederna för att visa respekt och undvika kulturella missförstånd. Överväg att köpa reseförsäkring för att skydda dig själv i händelse av oförutsedda omständigheter. Det är ett klokt förslag. Jag kommer att titta på att få reseförsäkring för sinnesfrid.
Slutligen, packa dina tillhörigheter klokt med tanke på vädret, aktiviteter och eventuella specifika krav på din destination. Jag ska göra en checklista och packa därefter för att säkerställa att jag har allt jag behöver för en bekväm resa. Kom ihåg att ha alla dina resedokument och viktig information organiserade och lättillgängliga. Tack för påminnelsen. Jag samlar alla mina dokument och förvarar dem på en säker och tillgänglig plats. Med noggrann planering och förberedelser kommer din resa säkert att bli ett minnesvärt äventyr, John. Jag uppskattar din vägledning, Anna. Jag känner mig mer säker på att planera min resa nu. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Ha en fantastisk tid att utforska Europa. Tack, Anna. Jag kommer att se till att dela mina reseupplevelser med dig när jag kommer tillbaka. Lektion 14. Avancerade prylar. Wow, titta på alla dessa prylar. De är så avancerade. Har du sett den senaste tekniken, Anna? Ja, John. Tekniken utvecklas i en otrolig takt. Vad fångade ditt öga? Jag är förvånad över de nya smartphones med kraftfulla processorer och fantastiska skärmar. De är verkligen imponerande. Och har du sett smartklockorna med fitnessspårning och hälsoövervakningsfunktioner? Absolut. Det är otroligt hur dessa klockor kan hålla reda på våra hälso- och fitnessmål. Och hur är det med framstegen inom virtual reality och augmented reality-enheter? De är häpnadsväckande. Jag kan inte vänta med att uppleva virtuella världar och augmented reality-applikationer. Internet of Things revolutionerar också våra hem med smarta enheter som röststyrda assistenter och automatiserade apparater. Det är som att leva i framtiden. Att styra våra hem med röstkommandon känns så bekvämt. Och glöm inte framstegen inom drönare, robotik och autonoma fordon. Du har rätt. Drönare blir mer mångsidiga och robotik gör betydande framsteg inom olika branscher. Möjligheterna verkar oändliga. Tekniken formar våra liv på sätt som vi inte kunde ha föreställt oss tidigare. Det är både spännande och ibland överväldigande att hålla jämna steg med alla dessa innovativa prylar. Det är sant. Det är viktigt att omfamna teknik samtidigt som man är medveten om dess inverkan på våra liv. Absolut. Vi bör använda dessa avancerade prylar för att förbättra vår produktivitet, kreativitet och övergripande välbefinnande. Och låt oss inte glömma vikten av digital säkerhet och integritet när vi integrerar mer teknik i våra liv. Kloka ord, Anna. Vi måste hålla oss informerade och vidta åtgärder för att skydda vår integritet och data. Verkligen. Teknik är ett kraftfullt verktyg och det är upp till oss att använda det på ett ansvarsfullt sätt. Jag är tacksam över att leva i denna tid av tekniska framsteg. Det är en spännande tid. Jag kunde inte hålla med mer, John. Låt oss omfamna framtiden och få ut det mesta av dessa avancerade prylar. Här är den otroliga världen av teknik och alla möjligheter den har för oss.
Skål för det, John. Må vi fortsätta att bevittna och dra nytta av underverken i avancerade prylar. Absolut. Anna. Låt oss vara nyfikna och fortsätta utforska teknikens ständigt föränderliga värld. Lektion 15. Mejeriboende. Jag har funderat på att införliva mejeri i mina måltider, men jag har några kostbegränsningar. Anna, tror du att vi kan ta emot det? Självklart, John. Vi kan definitivt hitta sätt att tillgodose dina kostbehov. Vilka är dina begränsningar specifikt? Jag har laktosintolerans, så jag måste undvika produkter som innehåller laktos. Inga problem, John. Det finns många laktosfria alternativ tillgängliga för dig att njuta av. Det är en lättnad. Finns det några specifika mejeriersättningar du skulle rekommendera? Mandelmjölk och kokosmjölk är populära laktosfria alternativ för drycker och matlagning. Jag har provat mandelmjölk tidigare, och det smakar jättebra. Jag ska ge kokosmjölk ett försök också. Du kan också överväga att använda laktosfri yoghurt eller mejerifria ostalternativ. Det låter intressant. Jag ska leta efter dessa alternativ i mataffären. Dessutom finns det mejerifria pålägg och margariner gjorda av växtbaserade oljor som du kan använda. Det är bra att veta. Jag kan fortfarande njuta av några av mina favoritpålägg utan att oroa mig för laktos. Absolut. Du kan också utforska recept som använder ingredienser som inte är mejeriprodukter som ersättningar. Det är en bra idé. Jag börjar leta efter mejerifria recept att prova i mina måltider. Det är viktigt att läsa livsmedelsetiketter noggrant för att säkerställa att det inte finns några dolda källor till laktos i förpackade produkter. Jag kommer att vara vaksam och kontrollera etiketterna för att undvika oavsiktlig konsumtion av laktos. Om du har några tvivel eller frågor är det alltid en bra idé att konsultera en nutritionist eller vårdpersonal. Det är klokt råd. Jag kommer att söka vägledning för att se till att jag gör rätt val för mina kostbehov. Kom ihåg att det finns gott om läckra och näringsrika alternativ tillgängliga för att tillgodose dina mejeribegränsningar. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd och förslag. Det är lugnande att veta att jag fortfarande kan njuta av mejeri på ett sätt som passar mina behov. Du är välkommen, John. Det handlar om att hitta alternativ som fungerar för dig. Njut av dina måltider inklusive mejeriprodukter. Jag ska, Anna. Tack igen för din hjälp. Jag är glad att utforska dessa mejerifria alternativ. Lektion 16. Budgetering av ekonomi. Hur har du skött din ekonomi på sistone? Jag har faktiskt börjat budgetera, och det har varit till stor hjälp. Härligt att höra, John. Budgetering är ett effektivt sätt att hålla koll på din ekonomi. Vilka strategier har du använt? Jag har spårat mina utgifter och kategoriserat dem för att se vart mina pengar går varje månad. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper dig att identifiera områden där du potentiellt kan skära ner och spara. Absolut. Jag har också satt specifika ekonomiska mål,
som att spara för en semester eller bygga en nödfond. Att ha tydliga mål ger dig något att arbeta mot och hjälper dig att prioritera dina utgifter. Exakt. Jag har börjat allokera en del av min inkomst till sparande redan från början av månaden. Det är en bra vana att utveckla. Att betala dig själv först säkerställer att du avsätter pengar för din framtid. Jag har också varit uppmärksam på mina diskretionära utgifter och försökt skilja mellan önskemål och behov. Det är en väsentlig åtskillnad att göra. Det hjälper dig att fatta mer medvetna beslut om dina utgifter. Jag har till och med börjat planera måltider och laga mat hemma oftare för att spara pengar på att äta ute. Måltidsplanering är ett fantastiskt sätt att spara. Det låter dig planera dina måltider, göra en inköpslista och undvika onödiga inköp. Det har varit en game-genre för mig. Inte bara sparar jag pengar, jag äter också hälsosammare. Det är en dubbelvinst. Budgetering kan ha positiva effekter på olika aspekter av ditt liv. Jag har upptäckt att spåra mina utgifter och hålla fast vid en budget har gett mer ekonomisk sinnesro. Det är sant. Att ha en tydlig bild av din ekonomi gör att du kan fatta välgrundade beslut och minskar stress. Jag är glad att jag började budgetera. Det är bemyndigande att ha kontroll över mina pengar och arbeta mot mina ekonomiska mål. Jag är glad för din skull, John. Fortsätt med det goda arbetet och kom ihåg att ekonomiska vanor tar tid att utvecklas. Tack, Anna. Jag uppskattar din uppmuntran. Jag är fast besluten att hålla mig på rätt spår med min budgetresa. Jag tvivlar inte på att du kommer att fortsätta göra framsteg. Fortsätt lära och anpassa dig när du går. Kommer att göra, Anna. Här är bättre ekonomisk förvaltning och en ljusare ekonomisk framtid. Lektion 17. Steg för att uppnå fantastiska resultat. Jag känner mig motiverad att uppnå bra resultat i mina mål. Anna, vilka steg tycker du att vi ska ta? Det är ett fantastiskt tankesätt, John. För att uppnå bra resultat bör vi börja med att sätta specifika och realistiska mål. Absolut. Att ha tydliga mål ger oss riktning och något att sträva efter. När vi väl har våra mål på plats kan vi dela upp dem i mindre, hanterbara steg. Att bryta ner dem kommer att göra processen mindre överväldigande och mer uppnåelig. Vi bör också skapa en tidslinje eller ett schema för att hålla oss ansvariga och spåra våra framsteg. Det är en bra idé. Regelbunden granskning av våra framsteg hjälper oss att hålla oss på rätt spår och göra nödvändiga justeringar. Det är viktigt att hålla fokus och upprätthålla ett positivt tänkesätt under hela resan. Ett positivt tänkesätt kan hjälpa oss att övervinna hinder och förbli motiverade även när vi står inför utmaningar. Vi bör också omge oss med stödjande och likasinnade individer som kan inspirera och uppmuntra oss. Att ha ett stödsystem kan göra en betydande skillnad i vår resa mot att uppnå fantastiska resultat. Det är viktigt att prioritera egenvård och upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv på vägen.
Att ta hand om oss själva fysiskt och mentalt kommer att säkerställa att vi har energi och motivation att fortsätta driva framåt. Vi bör också vara öppna för lärande och kontinuerligt söka nya kunskaper och färdigheter relaterade till våra mål. Livslångt lärande hjälper oss att anpassa oss, växa och förbättra när vi arbetar för att uppnå fantastiska resultat. Längs vägen är det viktigt att fira små segrar och erkänna våra framsteg. Att fira milstolpar kommer att hålla oss motiverade och påminna oss om hur långt vi har kommit. Slutligen bör vi omfamna processen och njuta av resan snarare än att enbart fokusera på slutresultatet. Det är en värdefull påminnelse, Anna. Resan i sig är där vi lär oss, växer och skapar varaktiga minnen. Absolut, John. Genom att följa dessa steg och förbli dedikerade kan vi uppnå fantastiska resultat i våra mål. Det tror jag också, Anna. Låt oss ta dessa steg och arbeta för att uppnå de resultat vi önskar. Jag är glad att se vad vi kan åstadkomma, John. Här är att ta de nödvändiga stegen och uppnå fantastiska saker. Skål för det, Anna. Låt oss ge oss ut på denna resa tillsammans och göra den till en anmärkningsvärd resa. Lektion 18. Att välja ett hotell med bekvämligheter. Det låter bra. Jag föredrar ett hotell med gym och gratis frukost. Några förslag? Säker, John. Jag kan rekommendera några hotell som uppfyller dina önskemål. Har du funderat på att stanna i ett specifikt område? Jag ska besöka New York City. Helst skulle jag vilja ha ett hotell som ligger nära stadens centrum. I så fall är Grand Plaza Hotel ett bra alternativ. Hotellet har ett centralt läge och erbjuder en kostnadsfri frukostbuffé. Det är perfekt. Jag tycker om att börja dagen med en god frukost. Har hotellet ett gym också? Ja, Grand Plaza Hotel har ett välutrustat fitnesscenter som gästerna kan använda. Utmärkt. Jag gillar att behålla min träningsrutin även när jag reser. Ett annat alternativ är Parkside Inn. Det ligger nära en park, vilket gör det bekvämt för utomhusaktiviteter, och de erbjuder också en gratis frukost. Det låter tilltalande. Jag kunde gå en morgonjogg i parken innan frukost. Absolut. Parkside Inn erbjuder en lugn miljö för både träning och avkoppling. Har du några andra rekommendationer? Jag vill utforska alla mina alternativ. Visst. City View Hotel är ett annat bra val. Det är känt för sin panoramautsikt över staden och de erbjuder en gratis kontinental frukost. Wow! Utsikten över staden låter fantastisk. Och att ha frukost inkluderad är definitivt ett plus. Slutligen är Riverside Resort ett populärt alternativ. Det ligger vid floden och erbjuder en lugn miljö, och de har ett fitnesscenter och gratis frukost. Att vara nära naturen vid floden låter härligt. Det är fantastiskt att de har fitnessfaciliteter också. Det är några bästa förslag, John. Du kan utforska deras webbplatser för mer information och jämföra priser. Tack, Anna. Jag uppskattar dina rekommendationer.
Jag ska kolla in deras webbplatser och fatta ett beslut baserat på mina preferenser. Du är välkommen, John. Ta dig tid och välj det hotell som bäst passar dina behov. Njut av din vistelse i New York. Jag ska. Anna, tack igen för din hjälp. Jag är glad att hitta det perfekta hotellet för min resa. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig, John. Ha en fantastisk tid i New York City och få ut det mesta av dina hotellbekvämligheter. Jag ska se till att göra det. Anna, tack än en gång. Lektion 19. Bekväma skor och rimligt pris. Dessa skor är bekväma. Jag ska köpa dem. Jag håller med om att priset också är rimligt. Det är jättebra, John. Det är viktigt att hitta skor som ger komfort och stöd. Var hittade du dem? Jag hittade dem i en lokal skobutik i köpcentret. De har ett brett urval av skor. Det är bekvämt. Har du provat dem för att se till att de passar bra? Ja, jag provade dem och de kände sig otroligt bekväma direkt. Passformen är perfekt. Det är alltid en bra idé att prova skor innan du köper dem för att säkerställa rätt passform och komfort. Absolut. Anna, komfort är högsta prioritet för mig, särskilt eftersom jag kommer att bära dem under långa perioder. Jag förstår helt. Bekväma skor kan göra en betydande skillnad i ditt allmänna välbefinnande. Jag håller med. Det är värt att investera i skor av god kvalitet som ger komfort och stöd. På tal om investeringar nämnde du att priset är rimligt. Hittade du dem till försäljning? Ja, de var till försäljning, vilket gjorde dem ännu mer tilltalande. Jag fick en hel del. Det är fantastiskt. Att hitta ett bekvämt par skor till ett rimligt pris är en win-win situation. Definitivt. Jag är glad att jag stötte på denna möjlighet. Det är ett bra värde för den kvalitet jag får. När det gäller skor är det viktigt att hitta en balans mellan komfort, kvalitet och pris. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det handlar om att hitta den söta platsen där alla faktorer stämmer överens. Det låter som om du hittat det perfekta paret skor som uppfyller alla dina krav. Verkligen. Anna, jag är övertygad om att dessa skor kommer att tjäna mig bra och ge den komfort jag behöver. Det är underbart, John. Bekväma skor kan ha en positiv inverkan på dina dagliga aktiviteter. Absolut. Nu ser jag fram emot att bära dem och njuta av komforten de ger. Jag är glad för din skull, John. Det är tillfredsställande att hitta en bra produkt som uppfyller dina behov och förväntningar. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Här är bekväma skor till ett rimligt pris. Skål för det, John. Må dina nya skor ge dig komfort och tillfredsställelse. Lycklig promenad. Tack, Anna. Jag ska göra det mesta av det. Lycklig promenad verkligen. Lektion 20. Busshållplats och trafik.
Beroende på trafik är busshållplatsen framför köpcentret ett bra alternativ. Det kan vara ett bekvämt val om trafikförhållandena är gynnsamma. Har du funderat på andra busshållplatser i närheten? Jag har inte utforskat andra alternativ än. Finns det några andra busshållplatser i närheten? Ja, det finns en annan busshållplats några kvarter från köpcentret. Det kan vara värt att överväga också. Det är bra att veta. Är den alternativa busshållplatsen i ett mindre överbelastat område? Det ligger på en tystare gata, så det är vanligtvis mindre trafik jämfört med den framför köpcentret. Att undvika tung trafik skulle spara tid och göra min pendling smidigare. Definitivt. Mindre trängsel kan leda till effektivare busstrafik och en trevligare reseupplevelse. Jag håller med. Jag kommer att ta hänsyn till det när jag bestämmer vilken busshållplats jag ska använda. Tänk på att busstidtabellen kan variera beroende på hållplatsen, så det är viktigt att kontrollera tidtabellerna. Det är en bra poäng. Jag ska se till att kolla upp busstidtabeller för båda hållplatserna. Tänk dessutom på närheten av busshållplatsen till din destination. Är en plats bekvämare för dig? Jag måste kolla kartan för att se vilken busshållplats som passar bättre med min destination. Ta dig tid att jämföra alternativen och välj den busshållplats som bäst passar dina behov. Jag ska. Anna, tack för att du gav mig dessa insikter. Det är till hjälp för att fatta ett välgrundat beslut. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Om du har några andra frågor, känn dig fri att fråga. Jag uppskattar din vilja att hjälpa till, Anna. Jag meddelar dig om jag behöver ytterligare förtydligande. Låter bra, John. Jag är här för att hjälpa. Lycka till med ditt beslut och ha en trevlig resa. Tack än en gång, Anna. Jag kommer att överväga alla faktorer och göra det bästa valet. Ha en bra dag. Lektion 21. Marknadsundersökningar och komma igång. Vi kan börja med marknadsundersökningar. Det är en solid plan. Låt oss börja. Absolut, John. Marknadsundersökningar är avgörande för att förstå vår målgrupp och konkurrens. Var ska vi börja? Låt oss börja med att identifiera vår målmarknad. Vilka är de potentiella kunderna för vår produkt eller tjänst? Det är en bra poäng, John. Vi måste definiera vår målgrupp baserat på demografi, intressen och behov. När vi har den informationen kan vi genomföra undersökningar eller intervjuer för att samla in insikter direkt från våra potentiella kunder. Det är en bra idé. Undersökningar och intervjuer kan ge värdefull feedback och hjälpa oss att förfina våra erbjudanden. Vi bör också analysera våra konkurrenter. Vilka produkter eller tjänster erbjuder de och hur differentierar vi oss? Du har rätt, John. Att förstå våra konkurrenters styrkor och svagheter hjälper oss att positionera oss effektivt. Vi kan genomföra konkurrensanalys genom att studera deras marknadsföringsstrategier, prissättning och kundrecensioner.
Dessutom bör vi hålla ett öga på branschtrender och konsumentbeteende för att hålla oss före kurvan. Övervakning av trender gör det möjligt för oss att anpassa våra erbjudanden och marknadsföringsinsatser för att möta förändrade kundkrav. Håller med. Det är viktigt att vara proaktiv och lyhörd för det föränderliga marknadslandskapet. När vi har samlat in all nödvändig data kan vi analysera den för att identifiera möjligheter och fatta välgrundade beslut. Dataanalys kommer att ge oss handlingsbara insikter och vägleda våra strategier framåt. Vi bör också överväga genomförbarheten av våra idéer och göra en kostnadsanalys för att säkerställa lönsamhet. Absolut. Det är viktigt att ha en tydlig förståelse för kostnaderna och potentiella intäktsströmmar. Med grundlig marknadsundersökning och analys kan vi utveckla en stark grund för vår verksamhet. Det stämmer, John. Det sätter oss upp för framgång och minimerar riskerna när vi går framåt. Jag är glad att vi är på samma sida. Anna, låt oss dyka in i marknadsundersökningar och samla in den information vi behöver. Jag är glad att komma igång, John. Låt oss sätta vår plan i handling och bygga en solid grund för vår verksamhet. Verkligen. Anna, med våra gemensamma ansträngningar tror jag att vi kan fatta välgrundade beslut och uppnå framgång. Absolut, John. Låt oss arbeta tillsammans och få vårt affärsföretag att blomstra. Här är en fruktbar resa. Skål för det, Anna. Låt oss ge oss ut på denna spännande resa och skapa något anmärkningsvärt. Lektion 22. Restaurangbokning och särskild begäran. Kan jag begära ett specifikt bord? Självklart, John. Vi kommer att göra vårt bästa för att tillgodose dina bordspreferenser. Får jag veta vilket bord du har i åtanke? Jag skulle vilja ha ett bord nära fönstret om möjligt. Jag njuter av det naturliga ljuset och utsikten. Noterat, John. Vi noterar dina önskemål och prioriterar att placera dig nära fönstret. Det är jättebra. Anna, tack för att du överväger min begäran. Jag uppskattar din uppmärksamhet på detaljer. Du är välkommen, John. Vi vill se till att du får en trevlig matupplevelse på vår restaurang. Jag ser fram emot det. Jag har hört underbara saker om atmosfären och maten. Vi strävar efter att tillhandahålla förstklassig service och utsökt mat. Jag är säker på att du kommer att njuta av ditt besök. Det är lugnande att höra. Finns det något annat jag behöver veta eller göra för bokningen? Bara en sak till, John. Kan du berätta hur många gäster som kommer till dig? Det blir en fest på 4, inklusive mig själv. Vi är glada att äta på din restaurang. Perfekt. Vi gör en bokning för 4 klockan 10.00 nära fönstret som begärts. Det är fantastiskt, Anna. Tack för din hjälp. Jag uppskattar din hjälp med att göra denna reservation. Det är ett nöje, John. Vi värdesätter ditt besked och vi ser till att ditt besök är minnesvärt. Jag är säker på att det kommer att bli det. Jag kan inte vänta med att njuta av en härlig måltid i en härlig miljö.
Vi är redo att välkomna dig och dina gäster klockan 10.00. Vi ser fram emot att hjälpa dig. Tack än en gång, Anna. Vi ses snart på restaurangen. Ha en bra dag. Lektion 23. Tips för engagerande interaktioner. Några tips för engagemang. Interaktion är avgörande. Jag försöker svara på kommentarer och meddelanden snabbt. Det är ett bra tillvägagångssätt, John. Snabba svar visar att du värdesätter din publik. Ett annat tips är att ställa öppna frågor för att uppmuntra konversation. Att ställa frågor är en bra idé. Det ger människor en möjlighet att dela med sig av sina tankar och erfarenheter. Absolut. Det hjälper till att skapa en dialog och gör interaktionen mer meningsfull. Ett annat tips är att vara äkta i dina svar. Att vara autentisk är viktigt. Människor uppskattar uppriktighet och kan känna när någon är äkta. Exakt. Visa empati och förståelse i dina svar. Det hjälper till att bygga en kontakt med din publik. Jag håller med. Empati går långt för att skapa förtroende och främja en positiv relation med dina följare. Dessutom, försök att anpassa dina svar när det är möjligt. Adressera människor med deras namn och erkänna deras specifika kommentarer. Personalisering ger en personlig touch och får människor att känna sig sedda och hörda. Det är ett bra sätt att göra interaktioner mer meningsfulla. Att svara med tacksamhet är också avgörande. Ta dig tid att uttrycka uppskattning för det stöd och feedback du får. Tacksamhet är viktigt. Det visar att du värdesätter din publiks engagemang och uppmuntrar dem att fortsätta interagera. Ett annat tips är att uppmuntra användargenererat innehåll. Det kan vara i form av tävlingar, utmaningar eller helt enkelt be om deras input. Användargenererat innehåll är ett fantastiskt sätt att involvera din publik och få dem att känna sig som aktiva deltagare i ditt samhälle. Slutligen, försök att vara konsekvent i dina engagemangsinsatser. Svara regelbundet på kommentarer, meddelanden och delta i diskussioner. Konsekvens bygger förtroende och visar ditt engagemang för att främja en levande och engagerad gemenskap. Absolut. Genom att följa dessa tips skapar du en positiv och interaktiv miljö som håller din publik engagerad. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips, Anna. Jag kommer att se till att implementera dem i mina interaktioner. Det var en fruktbar diskussion. Du är välkommen, John. Jag är glad att du tyckte att dessa tips var användbara. Jag är övertygad om att de kommer att förbättra dina engagemangsinsatser. Lycka till! Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Här är mer engagerande interaktioner och bygga en stark gemenskap.